Jag heter Johan Dalene, jag är 21 år gammal, kommer från Norrköping och jag är årets stipendiat av Anders Walls stipendium. Och här sitter vi i vackra Girestad kyrkan. Så mitt intresse för musiken och för fiol började med att det fanns i hemmet helt enkelt. Båda mina föräldrar är musiker. Jag övade i princip varje dag. Jag hade ett väldigt stort intresse för det i början, men sen kom det en period när jag var 13. Så ville jag mycket hellre spela fotboll och vara med vänner och sånt istället. Så jag hade lite av en tonårskris där kanske. När jag var 14 så bestämde jag mig för att det är fiol jag vill hålla på med helt enkelt. Och sen dess har jag övat ordentligt och känt att jag kommit från mitt egna intresse helt. Idag så jobbar jag med att vara violinist. Vilket känns fantastiskt kul, för det är ju min dröm att ha det som jobb. Det är ju skönt, för nu kan man ju spela konserter igen. Och något av det som jag ser fram emot mest blir att spela på Proms i sommar i London. Så ska jag spela Barber's fiolkonsert med BBC Symphony Orchestra. Så det längtar jag till väldigt mycket. Att få Anders Walls stipendium är en jättestor ära. Det betyder väldigt mycket. Det känns lite som ett bevis på att det man håller på med är rätt för en själv typ, och att allt hårt arbete man lägger ner faktiskt ger resultat. Så det känns superkul. Tack för det, Johan. Det är imponerande att höra att du redan som 14-åring visste att du var violinist som du skulle bli. När jag var 14 så visste jag inte om man skulle välja mellan att spela innebandy eller tennis eller jaga efter tjejer. Eftersom jag inte fick några tjejer så fick det bli innebandy. Men nu lämnar vi återigen ordet till Peter Friis Johansson som ska överräcka stipendiet på plats i Girestad kyrka. Ja, på uppdrag av Anders Walls stiftelse så ska jag nu överlämna årets Girestad stipendium till fantastiske violinisten Johan Dalene. Stort grattis! Stort tack kära Anders Wall för det här fantastiska stipendiet. Det är en stor ära och så kul att vi kan ha en prisceremoni här i vackra kyrkan i Girestad. Tack! Stort grattis Johan! Vi ska snart få höra när du framför Nocturne av Lili Boulanger. Men innan dess så vet vi att dina Valumni-kollegor vill säga några ord. Grattis till stipendiet Johan! Vi musikstipendiaterna vill hälsa dig så varmt välkommen till nätverket Valumni. Det är inte bara ett nätverk vars syfte är att hjälpa, stötta och inspirera varandra. Men dessutom är vi en liten familj, eller rättare sagt en rätt stor familj på ungefär 450 personer. Som Anders Wall kallar sina bonusbarn. Jag känner ju dig sedan tidigare och därför tycker jag det är extra kul att alla Valumner ska få lära känna dig. Som är en fantastisk person med en så inspirerande musikalisk drivkraft. Grattis till stipendiet och vi ser fram emot att få bli dina bonussyskon. Applåd! Thank you.
Tack Johan, fantastiskt vackert.